Ja, okej. Ser vi någonting nu? Jag hoppas det. Jo, den spelar in. God dag, gott folk. Valborg 23. Jag hoppas du får en fin dag för det första. Vi har både haft lite snö och lite regn och nu skiner solen. Så 3 årstider på en dag kanske vi får här. Den här videon är till framförallt för de av er som har följt kanalen ett tag eller kanske nyligen prenumererat och kollat igenom massa videos och sen plötsligt så märker ni att i den konstanta flödet av videos så blev det ett uppehåll på en månad. Det var nog den sista videon jag la ut, det är ju den här snövideon när vi hade 36 timmars snöstorm här. Och som ni ser, det har hänt mycket sedan dess. Tack och lov. Nu är det vår på riktigt. Men jag tänkte jag måste flika in och säga något och visa att jag lever och berätta lite om läget för mig just nu. Det handlar både om mig personligt och så handlar det lite om kanalen och framtiden och så. Så för de av er som är intresserade av det så då kör vi. Så vad börjar man? Jag har haft en kreativ svacka senaste månaden och det har varit lite tungt för att jag har haft väldigt mycket att göra på gården. Framförallt mycket administrativt. Jag har haft momsdeklaration för 2 företag, min enskilda firma och aktiebolaget. Och så bokslut då för enskilda firman. Jag har fått jättemycket hjälp ifrån min vän och kollega Magnus. Men ändå, det är mycket som ska skötas och liksom man ska få ihop. Jag har haft sammansökan på det som jag har behövt liksom tänka igenom jättemycket. Hur vill jag att min ansökan ser ut nu här 5 år framöver? För söker man jordbruksstöd för betesmarker och slåtterängar så är ju ofta avtalsperioden är ofta på 5 år eller åtagandeperioden då. Så det betyder att söker jag ersättning för mark idag så måste jag veta att jag kommer kunna sköta den 5 år framöver. Så det har krävt mycket planerande och tänkande och utvärderande. Så ja, sen så har tekniken strulat. Min telefon som jag brukar använda, här är den. Min telefon här som jag brukar använda till all klippning av videos har slutat fungera med programmet som jag brukar använda och det har varit jättejobbigt. Det har inte gått att klippa film alls. Den liksom laggar och ja, ljud och bild matchar inte upp och katastrof. Jag har behövt investera i en dator för att kunna klippa mina videos. Så det har också liksom tagit sin lilla tid. Men det visar ju ändå mig att ambitionen är ju att jag vill göra videos. Jag vill det för det är mitt kreativa utlopp. När det blir allt för mycket fokus på jobb i livet, då blir jag olycklig. Och jag har känt mig lite halvdeprimerad och liksom haft lite, kämpat lite med ångest också. Just för att jag har jobbat för mycket och inte haft tid till återhämtning. Det är liksom min kropp som har sagt ifrån tror jag. Och det går ju upp och ner det här. Det är vissa tider är det jättemycket att göra på gården och då hinner man liksom inte leka och vara kreativ. Och att leka och vara kreativ för mig är superviktigt för min livskvalitet och att jag ska må bra. Och att göra videos här på YouTube har varit liksom ett jätteviktigt... Oj, nu blev det varmt här. Att göra videos här på YouTube har varit och fortfarande är ett jätteviktigt kreativt utlopp för mig. Så jag tänker inte sluta. Men, och nu kommer vi in på framtiden av kanalen här. Hur jag tänker och hur jag känner. Det är så att nu har jag gjort videos om gården i över 5 år har vi väl hållit på. Och jag har lagt ut, jag tror det är väl i snitt en video i veckan. Vissa veckor har jag lagt ut fler, andra mindre. Men det har blivit över nästan 400 videos tror jag totalt. Så det är ju duktigt och bra kämpat. Men jag har märkt att jag har liksom inte så mycket kvar att ge när det gäller den typen av video som jag har gjort. Mycket har ni fått följa med om uppbyggnaden av gården. Och det är väldigt spännande när man bygger upp någonting. Det händer ofta någonting nytt. Jag har byggt saker, jag har köpt in grejer. Jag har gjort mycket för första gången.
Och det har ju liksom gett mig mycket filmmaterial att kunna berätta och visa för er. Men senaste tiden så har jag legat lite lågt med det hela och nu liksom tuffar det bara på. Liksom tåget går och det funkar bra. Det är inte så stora förändringar som väntar. Och jag känner så här personligen att jag har inte något mer att ge när det gäller de typer av videos som jag har gjort. Det är tomt lite grann på den fronten. Och då undrar ni såklart, är det slut med kanalen? Vad kommer härnäst? Kommer det bli någonting? Och ärligt talat så vet jag faktiskt inte. Jag har ju som sagt startat en annan kanal nu på engelska. Och jag har tänkt väldigt mycket kring den också. Vad för typ av videos vill jag lägga ut? Vad vill jag berätta om? Ska det följa samma koncept som den svenska kanalen och vara en sån här typ vloggkanal där jag bara vloggar mitt liv här? Jag känner starkt att liksom jag har gjort det. Det är liksom, jag är färdig med den typen av video. Nu vill jag gå in på någonting annat. Jag måste pröva någonting nytt. För att kunna fortsätta att känna att jag utvecklas och kan vara liksom kreativ och lära mig nya saker. Och då tror jag det kommer handla väldigt mycket om att testa nya sätt att göra video på och berätta en historia. Det kommer inte alltid bara handla om gården och lantbruk och djur och maskiner, utan jag tror att det kommer bli lite bredare innehåll. För jag har alltid försökt få med liksom aspekten av livet när jag har gjort videos också. Oj, vad de skriker. Barnen hoppar studsmatta om ni undrar vem det är som skriker där bak. Så. Jag har ju ofta försökt ha med mig liksom den aspekten. Allting hör ihop. Gården, djuren, lantbruket, mig personligen. Det är en enda stor enhet. Och jag har velat försöka berätta liksom och få med och förmedla det hela. Men ja, jag har varit lite förvirrad senaste månaden måste jag säga kring vilken typ av film och video jag ska göra. Jag tror jag kommer fram till någonting nu som jag vill börja experimentera med. Men det betyder att det kommer färre videos. Och när de väl kommer så är de nog lite mera genomtänkta om jag säger så. Det finns en poäng bakom varje video. Det finns någonting särskilt som jag vill förmedla. Det kommer inte bara vara hej, nu vloggar jag om när jag kör balar hit och dit. För det har jag gjort. Det är liksom inget spännande något mer och inget roligt och det är inget nytt längre att visa där. Så jag tänker liksom inte fortsätta på det spåret. Utan det är därför jag känner nu att jag måste skifta lite. Man måste hitta någonting nytt. Så det har mycket med min egen liksom känsla av välmående att göra. Och att jag kan utvecklas som person och som liksom videoskapare här. Och må bra! Det handlar jättemycket bara om att må bra. För lek är jätteviktigt. Och att göra videos och klippa ihop dem och lägga ut dem. Det ska kännas som en lek. Det ska kännas roligt. Och senaste tiden har YouTube blivit lite av en börda för min del. För jag har känt att jag måste lägga ut videos för att kunna tjäna lite pengar så att jag faktiskt har råd att liksom klara mitt uppehälle, betala räkningar och så. Det är ju lite så när man jobbar 50% utanför gården för att få ihop det till att klara av att liksom leva så här. Jag vill inte behöva göra videos för pengarnas skull. Även om det inte är många tusen lappar i månaden det handlar om, så har det i alla fall drygat ut lite grann. Det har varit någonting och jag är så otroligt tacksam för varje öre som jag har fått för mina videos. Både ifrån er som har liksom swishat och sponsrat mig och skickat julklappar samt alla reklamintäkter. Men bakslaget blir ju då att YouTube blir ett jobb och betraktas som ett arbete. Och det vill jag inte att det ska göra. Det ska vara en rolig hobby som jag har. Meningen med en hobby är att du slänger en massa pengar på någonting och du kommer aldrig få tillbaka dem. Men det ger dig ändå en massa livskvalitet i livet som är jätteviktigt. Och som ditt jobb liksom inte kan ge. Vad vackert det blev nu. Ja, så jag måste vara jätteviktig med den biten att YouTube är min hobby. Det får inte bli mitt jobb. Jag får inte göra det här för pengarnas skull. Var noga med det. Att det är inte mitt mål. Mitt mål är att ha roligt. Mitt mål är att liksom experimentera. Mitt mål är att hitta nya sätt att liksom, känna att jag kan skapa någonting. Jag tror det är de sakerna jag ville prata om. Så till de av er som liksom går och väntar på en ny video, håll till godo. Det kommer säkert någonting, men jag vet inte faktiskt just nu. Jag måste vara ärlig. Jag är lite förvirrad kring
kring hur jag ska liksom gå tillväga här. Och det kanske kommer en video om en vecka. Det kanske kommer en video om en månad. Eller så kommer det en video om ett halvår. Jag vet inte. Men det här är liksom inte slutet, kan jag säga. Utan det kommer säkert komma någonting framöver. Håll till godo. Jag ville bara att ni ska veta liksom vad som händer här. Att jag är oerhört tacksam återigen till alla som har stöttat mig och lärt mig saker under de här åren. Ja, inspirerat mig och liksom, ja, det har varit fantastiskt. Den här YouTube-resan hittills. Nu börjar ett nytt kapitel och jag vet inte hur det kapitlet kommer se ut, men det är ju onekligen jag som skriver den. Så jag måste ju hitta vad är det jag vill skriva i nästa kapitel. Ibland är det bra att ta ett steg tillbaks ifrån det man gör eller det man har gjort. Försöka betrakta det lite utifrån och tänka efter. Vill jag fortsätta så här? Vill jag inte fortsätta så här? Hur vill jag gå framåt? Det var nog det jag ville säga nu, tror jag. Valborg 23 och det är underbart. Våren är i luften. Ja, det här är inte hej då, utan det är bara att vi ses någon gång i framtiden. Men jag vet inte exakt när. Jag är så tacksam till alla som har varit med och tittat. Jag uppskattar det jättemycket att du är här. Och till alla lantbrukare där ute, lycka till med sommaren 23. Och se vad den här sommaren har att bjuda på. Hoppas den blir bra i alla fall. Så ses vi i nästa video någon gång. Ha det bra så länge. Hej!